Mina damer och herrar, nu avlägsnar vi oss från Fjäderholmarna. Det har snart har hela dagen förflutit, Sveriges nationaldag. Fredagen den 6 juni år 2014. Och nu är vi på väg in till stan. Den här båten går till Slussen. Vi ska ta en annan båt, halvtimme senare. Oj, nu börjar motorerna... Eller propellen här under. Nu vänder den här. Där är väl någon som har en egen motorbåt. Ja, det här är fören. Vad kul. Jag fick lov att stå här i fören och filma. Där borta har vi Kaknästornet. Här till höger en av de mindre Fjäderholmsöarna. Här har vi en bensin. Man kan tanka sin båt. Nu är det lite mörkt, jag vet inte hur det blir med bildkvaliteten på det här. Men där har vi faktiskt Nackamasterna. Med Statoils oljecisterner. Och där borta Nacka Forum och Nacka Strand, Jarlaberg. Nu ska vi se skummet på båten. Där. Det går ganska undan.
skylten står det välkommen till Nackastrand jaktklubb. Wow, det låter ju fräsigt. Det var inte så många som klev på och klev av här. Om man råder ha en sån där motorbåt, då måste man känna bra ordentligt. Tippar en sån där motorbåt går på mellan 5 och 10 miljoner. Ja. Nu ska båten vända här, nu har den backat. Vänder de framåt. Ja, jag vet inte riktigt vilken hållplats. Är det Slussen nästan? Nu har vi filmat i 8 minuter sedan avresan. Det är skymning snart. Vi ser framför här, det är en del av Nacka. Här var det, om jag minns rätt, Konsum som hade en mjölkvar. Här ska min far ha jobbat ett tag under 80-talet. Nu är det på gång, det ska bli bostäder där. Så man bygger för fullt där. På andra sidan här har vi Djurgården.
blir det svallvågor efter en annan båt. Här framför har vi Henriksdal i Nacka. Nu är det inte långt kvar till Slussen. Berget är som en schweizerost. Vi har ju reningsverket under. Det byggas motorvägen ska flyttas, gå i tunnel. Jag vet inte om den kommer ut här. Nej, det gör det. Men det är en massa byggbaracker. Det är en liten segelbåt här. Till höger den lilla röda lampan i Gröna Lund. Sen har vi den här ståtliga byggnaden här. Jag tror det är ett museum, va? Eller är det ett hotell? Ja, där har vi strandlinjen till söder. Och Slussen rakt fram. Centrala Stockholm snart. Där har vi Gröna Lund, ja. Full fart på Gröna Lund, ser man.
Finspång här i Gröna Lund. Här har vi tullhuset, gamla tullhuset. Motorvägen till Slussen. Från Nacka. Här borta har vi en annan färja. Nu gäller det att hålla isen när man svallvågorna möts. Nu här. 40 meter till. Gamla stan. Det verkar vara en hel del krigsfartyg här. Så, nu är vi strax framme vid Slussen. Detta har varit en färd från Fjäderholmarna till Slussen. 23 minuter har den tagit ungefär. Hoppas batterierna räcker i mobilen så att den stänger av precis när hon är fram.
ska vi se, kan man se klockan? 21.55 visar den. Uppe på Coop, den här restaurangen. Nu gäller det att de saktar in så inte de ränner in i här. Blåa linjens buss där. Det här var är inspelat den fredagen den 6 juni. År 2014, Sveriges nationaldag. Ja, du vågar öppna så här tidigt. Tänk om du trillar ut. För vattnet är väl inte så varmt ännu va? Det är väl 15-20 grader ännu lägre. För man överlever inte mer än 4-5 minuter, en vanlig person. Så, då var vi framme. Tack för skjutsen då. Tack. Klart slut.